Hej hej! God morgon, god morgon! Och välkommen till en ny video här på Tarvagård, en liten vlogg. Jag är lite nyvaken än så länge. Nej, jag vet inte. Jag har nog pignat till mig vid det här laget, men du borde inte vara så jättetrött. Du har ju ändå fått en ganska fin sovmorgon här. Ja, vi är som barnfri nu till och med, så man har ju fått sova ut lite grann. Det har inte varit sån stress med djuren heller, så att jag har ju faktiskt fått sova ut, men... Ja, jag har ju varit ute och spelat lite grann i helgen, vilket gör ju att jag har ju vänt på dygnet. Det blir sena nätter, man kommer hem efter man har spelat vid typ ett tiden och så. Ja, men det blir sena, jag tror att det är framförallt det som är orsaken att man har vridit på dygnet. Mm. Men hur som haver så är ni ju varmt välkomna hit. Vi är på väg in i ladugården, ska ge lite hönsmat. Vi har ett par grisar som skriker där inne fullständigt just nu, och det gör de varje morgon när de hör att vi är utanför. Det är en ganska konstig, vad heter det, inte syn utan att höra. De låter väldigt speciellt. Och så, ja, så det är väl helt enkelt dags för att utfodra höns, kycklingar, getter, grisar och alltihopa. Jag tänker att ni får hänga med på det. Så att, varmt välkomna hit, nu kör vi igång den här dagen. God morgon på dig. Jag ska bara ställa upp dörren. Vad vill du att vi börjar med då? Ja, men vi tar väl de här. Ställ in skåren så länge. Oj. Jaha. En hörna på rummen. Så, gå tillbaka. En liten stund till. Som ni kan höra så är det ju ett himla liv på Alex och Sigge här. Hej pojkar! Say hello to the YouTube! Hej! Jo, hej på det! Jag kom då, ni är så hungrig på morgon, ja. Jo, ni är så hungrig på morgon. Hej på det. Du, jag ska gå och hämta gräs åt er det första jag gör. För annars kommer inte vi kunna göra någonting annat här inne. Och det vi ger till våra minigrisar här på morgon, det är ju alltså mestadels liksom gräs. Men framförallt maskrosblad, maskros, kvistar, andra former av blad och växter, blommor. Då brukar vi ungefär fylla en hel sån här som de äter på morgon. Ett tag då höll jag på att lia en massa. Det vi märkte då, det var att grisarna, det var för mycket gräs och de åt inte riktigt gräset. Utan då plockade de ut de få maskrosblad som fanns. Och av resten av gräset så började de bädda och lägga i sängen istället där de sover. Så att det... Vi har väl upptäckt att det här är faktiskt mer effektivare. De får i sig mer av det de faktiskt vill äta. Samtidigt som vi plockar åt grisarna så passar vi också på att slänga ner åt kaninerna samtidigt. Så att de får lite gotta här på morgonen. Och sen det vi gör då innan vi ger grisarna maten. Ja, en höna som skriker en del. Ja, men innan vi ger grisarna maten så försöker vi alltid sopa bort där de alltid äter. För det här är ju som sagt gammalt gräs då. Och det väljer ju de sen att, det torkar ju ganska fort här inne faktiskt. Och det väljer de ju sen att göra till sin lilla bädd, sin lilla säng. Så att det kan ju vara trevligt då, att låta dem få ett ganska trevligt ställe där de har maten på. Sen vill jag också förtydliga att vi släpper ju alltid ut våra grisar någon gång under dagen. Kan vara ute i timmar ibland. Ibland bara någon timme. Det är lite olika vilket behov de har. De här är ju som hundar. De är relativt frigående. Så att de är, släpper man ut dem så håller de sig oftast på sin plats. Och det är ganska gött. Nu ska ni få käk, pojkar. Ja, ska ni få käk, pojkar. Oj, oj, oj.
ska vi gå och ta och rengöra här. Här har vi ju då en höna. Det här är våran lilla rehabavdelning. Hon har varit lite pickad i ansiktet, så brukar vi ta dem till sidan och låta dem rehabilitera sig och läka. Hon är jätteexalterad och vill egentligen ut. Det här är väl en av våra socialaste hönor vi har här på gården. Otroligt. Ja, kommer upp och sitter hos er när man sitter ute och äter. Sen har vi ju våra kycklingar här borta, de senaste. De har vuxit jättemycket. Och vad vi vet så är väl det där garanterat en tupp, va? Var det vi diskuterar? Om jag tittar på rätt nu. Yeah. Han har börjat gala lite grann. Han kallas för Pingu. Så att vi får se om det här blir Tarvagårds nya tupp framöver. Vi misstänker att vi har, vad var det? Tre tuppar. Två svarta och en av de här brunspräckliga. Och det är väl ganska vanligt så här när man föder upp höns att ungefär 50% blir tuppar. Så att nu är det väl helt enkelt dags att kolla mat, vatten åt de här så att det är fräscht och trevligt. Och även åt dig lilla sociala du här. Ja. Jo, vi ska fixa fräscht åt dig. Tyvärr så har vi fortfarande inget vattensystem i ladugården. Så att just nu så får vi spola ur, fylla på manuellt med dunkar. Det är lite jobb, men vi hoppas att det kommer en rörmokare snart och hjälper oss att vi får igång vattnet igen i ladugården. Ja, maten där. Fått nytt vatten och mer mat. Och då är det även samma procedur här. Skillnaden är nu att vi kan släppa ut dem. Då får man jobba lite grann i fred. Gå ut då. Hönsparad. Och då har vi bara en höna kvar. Det nyaste tillskottet. Snövit. Hon är inte så van att flyga ner. Ibland brukar jag hjälpa henne. Ibland får hon panik så då får hon själv ändå. Ska du komma? Jag vill hjälpa dig ner. Oj!
Då är det dags att fylla på vårat nya hönsfoder. Vi har ju faktiskt bytt hönsfoder till våra höns. Det här är lokalproducerat faktiskt av en bonde i närheten som säljer foder. Och fördelen med det här fodret är ju ett, att vi får dubbelt så mycket för samma pris som det förra. Här kan man verkligen se alla korn och allt som de ska få i sig. Alltså det känns, det är ju nypressat och liksom inte konstgjort och inte liksom som det andra fodret som man köper på affären oftast, de här större affärerna. Det är mer så här pelletsaktigt. Det här är ju liksom, om man tittar så är det ju verkligen rent foder. Man kan se både havren och veten och allting som liksom finns här i. Så att det känns grymt bra att kunna stödja det lokala. Det är framtiden, tycker jag. Eller vet att det är det. Det måste vara det. Så. Och de verkar ju gilla att ligga i samma bo. För här inne hade vi 4 ägg. Det blir bra. Och nu när vi är klar i ladugården så är det ju dags att gå upp till getterna. Och de är ju självklart ute på sommarbete. I, vad är det, 2 månader man ska ha dem ute minst, tror jag. I alla fall här uppe i Västerbotten. Så att, ska vi se. Hej Gerda! Vill du ha mat? Här kan man ju då se väldigt tydligt hur mycket de har lyckats röja upp. Här var det ju fullt i buskar överallt. Gräs helt igenväxt. De har plöjt igen det mesta. Till och med börjat ge sig på barken här på enen. Just nu så får ju vi plocka härifrån. Försöka fortsätta röja åt dem, för vi har inte hunnit byggt ut hagen än så länge. Men man kan ju även se här att de är ju bra på att tugga, och de har ju redan nu börjat tugga upp väldigt mycket härifrån då. Så att, ja. Ni äter då väldigt mycket. Ska vi slänga i lite mer sly åt er så att ni blir mätta idag? Ja. Och självklart så ska vi också byta vatten här inne så att de får fräscht. Så där, nu är klockan typ 1 på dagen. Vi var inne och gjorde lite administrativa grejer inför kommande spelningar för mig och sådär. Malin höll på att texta lite YouTube-videos. Tanken är att vi vill försöka nå ut till så många som möjligt och ge alla möjligheten att se våra videos. Så där är ju textning ett, liksom ett måste idag, anser vi. Nu håller vi på och städar ur Malins lilla Kia. Som faktiskt ska säljas. Vi har ju varit och köpt en helt annan bil. En Subaru. Som är fyrhjulsdriven. För att vi ska ta oss fram så bra som möjligt. Och att det är en gammal bil där det lätt kan få stå en get om den vill någon dag. Det vill man inte på en sån här ny bil. Sen är den här framhjulsdriven. Det är svårt att ta sig fram här nere. Eller här uppe i liksom skogen och det där vi bor. Så att det är bara städa på, få ut den här på blocket och se om någon nappar. Kör vi lite städning. Nu är bilen klar, helt invändigt. Det är bara mattorna som ska på där och rengöras. Rengjort säten. Ja, panel, rutor, rubbet.
Så nu är det helt enkelt mattrengöring då. Dammsuga de här under mattorna och så torka de där och skrubba de där. Nu är Kian polerad och fin och upplagd på blocket. Så får vi helt enkelt hoppas på att det blir en bra försäljning här nu då. Nu är tanken att vi ska släppa ut grisarna på lite kvällsbete här. Oj, du hade glömt att låsa den nere, Malin. Ja, det är kul att sitta. Kom där, de är ivriga. Ivriga som stryk. Kom där. Run! Du kelar lite. Var du lite kelig? Du ska ju gå och beta, hörru. Är det du? Du vill bara bli klappad, du. Ska vi gå ner då? Kika om det finns någon käk åt dig. Kom då. Gå ner här då. Var tog brorsan? Han har gått ner dit. Jo, han har gått ner dit. Nu medan de betar så tänkte jag faktiskt passa på att slå lite gräs inför morgondagens måltid också, morgonbitti, när man tjänar lite tid. Man vet aldrig om det håller sig färskt och fint, det är lite olika beroende på väder och hur varmt det blir i ladugården och sådär under natten. Men jag tror faktiskt att det kan klara sig. Vi hade bara typ 10 grader i natt så att jag tror att det ska vara lugnt. Är du redo att arbeta, Malin? Alltså vi är helt slut efter Kian här. Alltså det tog på armarna att skrubba denna bil. Nu ska vi hugga lite gräs. Viktig detalj. Medan grisarna är där borta och Niklas arbetar så tittar jag till hallonbuskarna vi har här. Det ser ut att ha kommit riktigt mycket hallon. Ja, vi har precis nattat grisarna så de har gått och lagt sig. Och nu står vi här uppe vid getterna. De har precis fått lite älgört som växer nere på våran åker. Och det är något de tycker om väldigt mycket. Minns ni våra kycklingar som vi fick där i... Var det mars eller april? Det är kring påsk i alla fall. En av dem i alla fall har börjat lägga ägg. Och vi har fått faktiskt efter pappa Frans Ferdinands färg. Så vi har börjat fått ägg i lite mer turkos färg. Som de brukar få ifrån de här silveruddsblå hönsen. Vilket är mycket roligt. Nu när vi vill ha lite mer mångfald i hönsgården. Nu är det dags för kvällens middag. Världens underbaraste mat blev det faktiskt. Det är pasta i pastasås som är gjort på lite örter, lite vitlök, lite smör. Självklart färska ägg i. Stekta champinjoner uppe på som är saltade med havssalt. Och med de orden så ska vi faktiskt sätta oss och kika lite på tv och äta framför tvn. Vet ni att sånt gör man? De dagar man är barnfri. Och det är vi just nu. Så att nu ska vi njuta. Ha lite mysigt. Se på tv och äta gott. Med de orden så tumma upp. Prenumerera. Tryck på plingelingklockan. Så ses vi i nästa video. Hejdå!